Carl Magnus Granat kommer hit. Han är en legend. Bonjour, Valleby! Entrée, entrée, mesdames et messieurs. Hur mycket tror du att den kan vara värd? 300 kronor. För en Picasso? Inte Picasso, putte inkasso. Maja, du har nått sektioner att flera ställen tidigare. Konstskuggan. Specialist på att stjäla värdefulla gamla saker. Vad är sambandet mellan stölderna? Christer Lunds tavla är stulen. Sally Solo. Har du någon ledtråd? Jag håller just på och letar efter det. Lasse och Maja, de brukar hjälpa mig här i Valleby. Aha, barn. Om du var tjuven, vad skulle vara ditt nästa mål då? Jag tror jag hittat henne. Här har vi henne. Nu måste vi ta henne.